Idag är det fredag. Fredag den 8:e. Fredag den 8:e maj. Fredag den 8:e maj. Imorgon är det lördag. I övermorgon är det söndag. Lördag och söndag är helg. Lördag och söndag är helg. Vi repeterar. Första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde, åttonde. Det är fredag den 8 maj. 2020, vecka 19, vecka 19. Idag ska vi läsa boken sidan 42. Sidan 42. 42. Färger. Färger. Vilka färger börjar på B? Blå, brun. Vilka färger börjar på G? Grön, gul, grå. Vilka färger börjar på L? Lila. Vilka färger börjar på O? Orange. Vilka färger börjar på R? Röd. Rosa. Vilka färger börjar på S? Svart. Vilka färger börjar på V? Vit. En blomma. En blomma. En blomma. Många blommor. Jag ser en
Jag ser en blå blomma. Jag ser en gul blomma. Jag ser en rosa blomma. Jag ser en vit blomma. Jag ser en lila blomma. Många blommor i olika färger. Många blommor i olika färger. En vit och gul blomma. En lila och gul blomma. En blå och gul blomma. En rosa och gul blomma. Många blommor i olika färger. Vilka färger tycker du om? Vilka är dina favoritfärger? Skriv i kommentarer. Tack för idag! Vi ses på måndag! Trevlig helg! Hej då!